Alltså man vet ju liksom att det finns där. Om... Ja, är du hemlös? Nej. Har du några kompisar som är hemlösa eller någon som du känner? Nej. Alltså det är svårt att göra någonting bara sådär. Det går ju inte att köpa liksom, ja men här får du lägenhet, varsågod. Liksom det... Man måste ju börja för grund. Vet du, känner du någon som är hemlös? Nej. Hur lever man då? 3000 hemlösa. Har inte den blekaste aning. Jag kan föreställa mig, för man ser ju folk så på gator, tunnelbanestationer, källare. Alltså, vi måste börja bygga bostäder. Det är egentligen, bygger vi inte bostäder så finns det ingenstans att bo. Jag skulle börja, för det första, ett, de måste ha någonstans att bo. Två, de måste ha någonstans att få mat. Tre, de måste sysselsätta sig. Och jag menar att flera av de här, de klarar ingen dera själva. Alltså måste man ha någonstans ta vägen eller att det finns människor i närheten av dem som hjälper dem att organisera livet. Det är, jag tror inte det finns någon annan väg. Nej, det finns jättemycket jag skulle vilja göra. Exempelvis så kan det vara någon slags stödkonsert så vi kan också hålla oss varma på kvällen med lite skön musik och stämning. Och bjuda in lokala artister som drar dit fler ungdomar och fler kan bli engagerade. Bra. Vad heter du, min vän? Jag heter Adolf Arbelius. Adolf Arbelius. Adolf Arbelius. Ja. Är hemlös eller har varit hemlös? Har varit hemlös. Du tycker det är skönt nu när du har fått... hem. Ja, men det var tack vare att jag fick ärva lite pengar efter min mamma. Okej. Okay. Så då köpte jag mig en bostad. Och så kunde jag köpa en liten kolonistuga. Kolonistuga? Ja. Var ligger den då? Det ligger utåt Gustavsberg till. Gustavsberg. Men är det inte... Hur är livet i kolonistugan året runt? Ja, det är inga problem. Vi har nämligen vedspis och braskamin där. Så är man hemlös? Är det många hemlösa? Ja, det är cirka 3000 i Stockholm. Du säger ju att det är 3000 hemlösa. Ja. Är de unga, gamla? Det finns alla åldrar. Allt från 18 års ålder upp till 70-80 år. Tror du regeringen gör? Ja, de gör inte handlar. Mycket. Handlar? Ja, inget. Nej. Det spelar ingen roll om det är borgerlig eller social. Socialistisk regering, de gör ingenting. Inte de som är nu, inte de som var innan. Det är samma skräp på kon. Det finns ingen skillnad mellan Nej. Partier. Är de snälla eller? En del är väl lite avundsjuka, en del som jag var proteströstade sist och då var det på Sverigedemokraterna. Det var ren protest alltså. Jag ville markera mitt missnöje. Det finns ingen att hjälpa dig, att ta hand om dig. För jag vill inte ha med sociala att göra längre. Vad skulle du önska om vi säger, vi har ju drömmar alla fast vi har hem. Både hemlösa och de som har hem har ju drömmar. Ja, vad är din dröm? Jag håller ju till exempel på, jag har nämligen köpt ett teleskop. En stjärnkikare så här. Jag håller på att gå i astronomikurser varje onsdag kväll i Stockholms observatorium. Så det är min hobby.